Så där, som ni ser så har vi gjort om programmet lite grann. Det är Christer som trycker igång inspelningen. Göran Semb är värd här på Seriepodden. Christer Larsson, ständig gäst. Tack för det. Nu ska vi huvudsakligen titta på serier som du har brung in. Ja, så blev det faktiskt. Ja, precis. Med ett undantag så har jag valt serier här. Men vi börjar med tre stycken som jag har valt. Mm. Det är Chrissy. Av Warren Ellis. Warren Ellis, ska man säga. Tecknad av någon som heter Raulo Caceres, antar jag man ska uttala det. Låter mycket spanskt och bra. Det gör det, precis. Kanske sydamerikanskt någonstans ifrån skulle jag säga. Sydamerikanskt, spanska förmodligen. Ja, precis. Ja, det är lättare att hitta billiga tecknare i Latinamerika. Exakt, och det kör Avatar hårt med. Så det är en historisk serie om ett slag från 1300-talet. Och två olika serier av Garth Ennis. Det är... du kan hålla den ena, du. Mm. Adventures in the Rifle Brigade å ena sidan och Dear Billy som är del av hans Battlefields-serie. Yes. Å andra sidan. Och det här skulle jag säga representerar en rätt bred bild av krigsserie. Men vi har också en som du har valt här, en modern krigsserie som du har valt. Ja, Trenches. Som den som kan sin... krigshistoria lite grann kan gissa, så av ordet trenches så handlar det ändå om första världskriget. Ja, ja, men den är lite off jämfört med de här, så vi börjar väl med dina bidrag. Ska vi börja med Warren Ellis? För att, jag tycker vi gör det, för den anknyter till tycker jag till Harvey Kurtzmans krigsserie som vi pratade om nyss, eller för en vecka sedan för er som tittar. Och förutom att den gör det så sticker den också ut lite grann här i samlingen på ett par sätt tycker jag. Så vi börjar med den helt enkelt. Yes. Den handlar alltså om ett särskilt slag mellan England och Frankrike 1346. Står det på baksidan. Jag tänkte ju säga, titta inte på mig, det är du som akademiker. Ja, nej, men så är det, jag läste innantill här. Men, det är ju vad man gör som akademiker väldigt ofta. Läser innantill, ja, precis. Snabbt. Snabbt och osynligt. Och han, i den här berättelsen så berättar han om ett slag som förändrade krigshistorien i det att introducera nya strategiska grepp och lite nya sätt att använda redan existerande vapen också kan man säga. Och hade ganska stor realhistorisk impact också, ja, politiskt sett. Precis, och där leder han ju in på, dels så är han pedagogisk på det viset att han berättar om krigshistoria och så är han pedagogisk på det viset att han pratar ganska mycket om engelsk nationalidentitet och hur den har formats i förhållande till Frankrike delvis. De två uppgifterna har han givit sig själv i den här berättelsen. Mm. Den är, ska säga det, den är inte, den försöker inte vara 100% historiskt korrekt. Huvudpersonen till exempel pratar väldigt tydligt modern engelska. Och gör också en poäng av det emellanåt. Och är dessutom historiskt kunnig på ett sätt som man knappast väntar sig av en vanlig bonde som är bågskytt i en engelsk armé som härjar franska landsbygden. Precis, men han har insikter överhuvudtaget som man inte kan förvänta sig riktigt av fiktiva figurer. Nej. Han har en inblick i sin egen situation just där och då, till exempel, som de flesta inte har, och kan kontextualisera den på ett ovanligt sätt. Så det är en ganska rolig bok. Om man har läst lite Warren Ellis så känner man igen sig ganska mycket i tonen i den här boken. Han har en ganska särskild ton som är ganska brysk, både med läsaren och med figurerna i berättelsen. När huvudpersonen pratar med läsaren hela tiden praktiskt taget.
det är det han gör. Ja. Mm. Ja, så hur tyckte du att den här stod sig då i konkurrens med Kurtzman och gänget? Nu är jag inte någon stor läsare av Warren Ellis. Det är väldigt länge sedan jag läst någonting av honom, och det kan lite grann ha att göra med just hur jag reagerar på det sättet han berättar. Därför att i början så har den här huvudpersonen, den här bågskytten, har någon lång utläggning om ordet kant. Och det är väldigt mycket skit och fuck och dylikt. Och jag stör mig på det här direkta berättandet, eller den didaktiska tonen som han först försöker maskera genom en massa fula ord och prata om ugly stuff. Mm. Men som i själva verket mynnar ut i att nu ska jag ha en historielektion för er. För mig förstör det liksom berättelsens karaktär av berättelse. Mm. Han sätter sig på två stolar samtidigt på ett sätt som stör mig i läsningen. Efter ett tag blir det uthärdligt, för jag har vant mig lite grann vid det. Men jag är fortfarande emot det. Jag har hellre en anonym berättarröst som berättar i så fall. I varje fall vill jag inte ha det här tonfallet att nu pratar jag först lite om fitta och skit. Fast du, vänta, vad gör det där tonfallet? För jag har också reflektioner kring det här tonfallet. För mig känns det som att han etablerar att jag är en outsider, jag står över konventionerna, jag är en liten rebell. Mm. Och sen kör han sin historielektion. Det är som att historieläraren kommer in och börjar med att snacka skit om rektorn. Mm. Får visa att han är lika cool som vi. Mm. Och sen så kör han samma sorts historielektion som alla andra ändå. Mm. Mm. Jag har ett liknande problem. Inte exakt samma. Mm. Men han, det är ett auktoritetsproblem. Hur han förhåller sig till rollen som författare och auktoritet. Mm. Det håller jag med om. Mm. Inte exakt samma, för att när han pratar om cunt här till exempel, en av poängerna han gör är: in England the word cunt is punctuation. Då vill han prata om hur ofta man använder det, alltså, och vilken funktion det har. Det har med en fas och sådana saker att göra. Och han vägrar att liksom säga om han tycker att det där är bra eller dåligt, va? Mm. Det är huvudpersonen, protagonisten, som säger det, och man ska förväntas hålla med honom. Men samtidigt är han en liten klurig person, så man vet liksom inte exakt vilken status hans uttalanden har i den här berättelsen. Så det jag irriterar mig här på ifrån om auktoritet, det är att man inte vet riktigt, man har svårt att avgöra hur allvarlig Warren Ellis är. Vad är berättarrösten egentligen? För han är inte direkt ironisk. Nej. Men han är inte heller helt och hållet uppriktig, va? Nej. Det återkommer i attityden till fransmännen. Ja. Som får utstå väldigt mycket förakt och förolämpningar. Mm. Men sen på slutet så kommer det in där att, ja, men vad väntar ni er? Mm. Ni kommer att härjar och invaderar oss med jämna mellanrum. Mm. Det är klart som fan att vi hatar er. Men som sagt, för mig begravs det lite grann för mycket i just det här, den här fula ordsvadan. Ja. Däremot så tycker jag att det historiska är klart intressant. Mm. Så kan man bara liksom skjutsla undan den där berättartekniken och koncentrera sig på att lära sig, för han tar upp en hel del intressanta detaljer om hur man vi har inte pilarna i kogret vi bågskyttar när vi ska kriga, utan vi kör ner dem i jorden. Och varför? Jo, för att det ska komma in så mycket eller så mycket skit som möjligt i såren, så att folk dör även om de inte dör. Och biologisk krigsföring kombinerad med Man doppar svärden i latrinen också och har en liten utläggning om de olika pilspetsarna och deras funktion. Så de delarna tycker jag är intressanta. Mm. Och jag ska inte säga att de uppväger det andra, men det gör att den är läsvärd. Han har gjort väldigt
research. Sen så är det lite grann ibland svårt att avgöra vad han hittar på och vad som är resultat av research. Mm. Sådär. För det, och det kan man också se som ett problem. Han gör inte en riktigt tydlig åtskillnad där. Nej. Nu kan man tycka att det kanske inte är hans jobb. Han skulle antagligen säga det. Att han, informationen som man kan få här, den är sekundär. Den ska man i alla fall kolla upp, skulle nog han säga. Mm. Men just där i den här boken, som jag i grund och botten tycker om, jag låter väldigt kritisk nu, men i grund och botten tycker jag om det, men så tycker jag att det finns ett problem med det här med auktoritet, va? Att man inte, han vägrar riktigt stå för vad han säger. Ja, precis. Det tycker jag går igen också, det där och att det är inte mitt jobb. Jo, du har tagit på dig det jobbet, därför att hela historien bygger på just de här historiska, didaktiska, informativa delarna. Mm, mm. Och om man sen då inte kan lita på alla dem, vilket jag tror jag huvudsak gjorde det, för jag kände igen väldigt mycket från krigshistorisk läsning. Jo, och det är inte orimliga saker han berättar om heller. Nej. Så att det, mm. Så, men då föredrar jag en sån som Larry Gonick. Jag har inte läst mycket av honom. Om du säger något ytterligare så går jag och hämtar Larry Gonick. Mm. Ska jag fortsätta prata om Warren Ellis? Eller vad du vill, du kan dra ja. Det. Jag hade tänkt, faktiskt här så hade jag tänkt fråga Göran en sak. Jag hade tänkt fråga Göran vad han tyckte om teckningsstilen i den här boken. Därför att teckningsstilen här, den sticker ut lite jämfört med vad man är van vid. Som läsare från samtida amerikanska serier. Den är väldigt detaljerad. Jag skulle kunna säga att delar av bilderna påminner om så här tecknare som Gene Colan till exempel. Men för min del så känns den annorlunda. Vad tyckte du om den? Vad har du att säga om den? Jag skulle säga att sådana som Gene Colan och andra amerikanska serietecknare är väldigt, väldigt säkra generellt sett på anatomi och ansikten. Det tycker jag inte att Raulo. Mm. Är. Och då funkar inte för mig den här väldigt, jag ska inte säga detaljerade, men väldigt mycket streck eller penseldragiga. Nej, väldigt pillig. Varenda rynka i folks uniformer och ansikten är nogsamt inritad. Ja. Mm. Det är därför jag inte skulle kalla den detaljerad. Därför att jag tycker inte att alla är... De är väldigt detaljerade inritade. Mm. Men de känns inte alltid att de sitter exakt som de ska. Och då blir det för mig lite... Det blir lite för mycket tusch. Mm. Det blir mer... Törs än hans grundläggande struktur klarar av att bära. Det är en knepig stil. Och Avatar, som har givit ut den här, har gjort den här sortens stil lite till sin husstil faktiskt. Mm. Vi har flera tecknare. Den som har varit mest framgångsrik där heter väl Jason Burroughs. Okej. Okay. Duktig tecknare. Men sen finns det andra som heter Mark Wolfer till exempel. Som gör lite samma sak. De känns inte tvärsäkra. Ibland känns figurerna lite platta. Men det är samtidigt så att det är tydligt att de har valt en särskild stil till sina serier. Mm. Och det tycker jag är lite intressant. Det blir en väldigt tung stil också. Det blir, du känner ju till Alfredo Alcala, filippinsk tecknare och tuschare, som gjorde att allting han tuschade såg lite oljigt ut i stort sett. För det var så mycket tusch. Och jag har svårt för det. Jag ser gärna svärta som en Bernie Wrightson med mycket skuggor i. Ja. Eller den mogne Lars Krantz, svenske tecknaren. Absolut. Men det måste placeras rätt. Vad heter han som har tecknat mycket Batman och har en liknande stil? Batman som vampyr bland annat. Ja. Som har tecknat lite Sandman också. Ja. Mm. Hans namn är borta för mig nu. Okej. Okay. Men du vet vilken jag menar. Ja. Och problemet där är att hans figurer är så groteska i anatomin. Ja. Så att all den där svärtan ser ut att vara... Ja, det blir mer effektsökeri. Mm.
Medan en Wrightson, där sitter alla kroppsdelar som de ska, ser ut som de ska. Och svärtan ger då tyngd istället. Och det kan vi återkomma till med när vi pratar om Kubert. Ja, jag ska bara nämna... Du får lägga in en fotnot där med hans namn sen. När du hittar. Jag får göra det. Damn. The Curses of Direktsändning. Det här är i alla fall Larry Gonics klassiska Cartoon History of the Universe. I present the universe as it really happened in cartoon format. Han är ju med som en egen röst och egen bild hela tiden. Han gör tydligt att här är jag som berättar. Och så här är en litteraturlista på sånt som jag har läst. Och alla som kallar Herodotus för lögnernas konung är idioter! Det är ingen som har skrivit så levande historia någonsin! Skärp er! Och det är en väldigt tydlig författare/berättarröst som jag föredrar. Helt annan strategi än Warren Ellis har. Men man kan ju lägga till att han har lite den attityden i många av sina serier. Lite, ja, han vill inte gå med på att committa för mycket sådär, utan han är lite avmätt. Jag kan säga att det är någonting som retar mig även i filmer. Det är för många filmer och en del serier som har det som en liten stick. Ja. Att man har en berättarröst som talar till tittaren eller läsaren. Och som ska vara så himla cool och tuff. Ja. Och man säger, skärp dig, hallå. Det börjar väl kännas lite daterat nu kanske. Den här boken är bara 10 år gammal, men det känns så i alla fall. Det funkade för Miller på Daredevil och dylikt. Ja, och Dark Knight. Precis, fast han gör det ändå, han är ändå inte lika undflyende. Sådär, nej, utan, han är ju hårdkokt. Ja, det funkar på ett annat sätt. Precis, då. Ända till Sin City, där börjar det rasa. Ja, där börjar han slira, men tidigare. Okej, okay, vi kan gå vidare. Yes. Vi går vidare till en annan författare som är... lite tuffare och skulle jag nog säga lite bättre som författare. Jag håller med. Det är Garth Ennis. When he applies himself. Han skriver ju så himla mycket. Mm. Så att det är ganska mycket som ojämnt. Och sen så beror det också på, tror jag faktiskt, så enkelt som hur mycket han har känt för historien som han berättar. Ja. En del är brödskrivande. Ibland blir det bra, ibland så blir det inte bra. Och en del är saker som man faktiskt tycker om att skriva. Mm. Och det blir för det mesta bra. Jag har läst faktiskt nästan allt som Garth Ennis har skrivit. Och det är en ordentlig stack med serier sedan mitten på 90-talet. Eller början på 90-talet. Det är fascinerande att du inte har blivit mer cynisk än du är. Ja, jag är ganska snäll. Och de här två serierna som jag har valt, han har skrivit väldigt mycket krigsserier, ska man säga. En otrolig massa krigsserier. För att vara en nutida författare. Krigsserier har inte varit så populärt nu som det var på 50-60-talet. Mm. Eller så kommersiellt gångbart. Men Garth Ennis har fått skriva flera om året sedan 20 år tillbaka. Ja. Tack vare att han har presterat i de genrer som han inte är lika förtjust i. Precis. Plus också då att han har skrivit krigsserier som faktiskt säljer. Mm. Att han har lyckats med det också. Ja, då får man fortsätta. Ja, och de här två serierna jag har valt av honom, de spänner liksom över hela hans räckvidd som krigsserieförfattare. Där vi har en serie som heter Dear Billy, som är en mycket, mycket allvarlig historia. Och en serie som heter Adventures in the Rifle Brigade, som är en mycket mindre allvarlig historia. Och jag tänkte att vi kunde börja med Dear Billy. Det tycker jag låter alldeles utmärkt. För det är... jag är barnsligt förtjust i Adventures in the Rifle Brigade. Men jag har ju inget svårt att se ändå att Dear Billy är helt enkelt en överlägsen historia. Mm. Dear Billy handlar om en kvinna som har... Under andra världskriget har hon blivit våldtagen och... misshandlad och trodde de avrättad av japanerna, men hon överlever. Och den här historien handlar om hur hon går igenom resten av kriget och försöker komma till rätta med de här händelserna.
Hon lyckas ju inte så bra. Hon lyckas inte så bra. Det är föga förvånande. Nej, precis. Utan, nu ska jag berätta vad som händer bara rakt. Ja. Vi spoilar brutalt. Spoilers, ingenting ni kommer undan här. Så är det. Vad som händer är att hon inser vid krigsslutet att USA inte alls tänker vare sig förinta japanerna eller bryta sina kontakter med dem. Eller knäcka landet. Nej, precis. Utan de siktar på någon slags försoning efter kriget. Och det kan hon inte acceptera. Speciellt inte som hon har ägnat... Hon är sjuksköterska, så hon har fått, när hon återhämtat sig, gå i tjänst igen som sjuksköterska. Och när det har kommit japanska sårade krigsfångar så har hon... När tillfället yppats så har hon helt enkelt haft ihjäl dem. Ja. Inte alla, för då skulle hon bli misstänkt, men... Så många hon har tyckt hon har kunnat komma undan med, precis. Yes. Och samtidigt som hon har haft en gryende romans med en ung, tapper stridspilot. Mm. Mycket tapper. Ja. Den här typen som får massor av sår och faror och liksom skrattar bort i hennes närvaro för att han inte vill belamra henne med sin barlast. Precis. Och de här två, kärlekspar, får representera lite grann två olika perspektiv också. Mm. För när det blir klart för henne att det är försoning på gång snarare än något annat, då känner hon att det kan hon inte acceptera, så hon tar liv av sig helt enkelt. Och Dear Billy, titeln Dear Billy kommer från öppningen av hennes självmordsbrev helt enkelt till Billy. Billy representerar en mycket mer pragmatisk inställning. Vi var i krig, nu är vi inte det längre. Ja. Och under kriget så är han lite grann den här brittiska när vi red efter räv typ att it's a jolly good show. Ja. Nu har vi gjort dem, för det är vad vi ska göra. Mm. Och de skjuter tillbaka, ja, det är schysst, men det gäller att se till att vi vinner. Mm. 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 Ja. Och sen, ja, nu är det slut, ja, då slutar vi. Mm. Medan hon förstår den här konflikten på ett helt annat sätt. Som en delvis personlig konflikt mellan henne och dem. Och japanerna. Och japanerna, de, ja, precis. De övergrepp de har begått. Hon utvecklar ju en fantastisk rasism helt enkelt. Mm. Fullt begripligt möjligen, men om vi ska beskriva det som vad det är så... Jag vet inte om jag skulle kalla det rasism egentligen, men ett hat mot ett etniskt hat. Ja, okej. Okay. Skulle jag säga. Vi kallar det ett etniskt hat. Du får kalla det rasism. Ja. Det är helt okej. Okay. Man får göra som man vill. Vi gör som vi vill. Och det tycker jag är en av de intressanta sakerna med den här historien, att man skyller inte över de brott som den japanska krigsmakten begick. Mm. Och den japanska staten, mot de som de förde krig mot. Och även de som led under dem. Att man mer eller mindre kidnappade koreanska unga kvinnor och tvingade dem att tjänstgöra i fältbordeller och dylikt. Det tas inte upp här, men det är ett exempel. Så här. The Sack of Nanking, när man mördade och våldtog och brände i en vecka eller något sånt efter att man har intagit det. Japanernas krigsbrott skiljs inte över. Det finns en tendens i debatten och annat att dölja allting bakom att amerikanerna släppte en atombomb och en till på Japan. Mm. Men som säger, Ennis backar inte för att visa att nej, det är fan inga oskyldiga offer. Kvinnorna och barnen, ja, de är nog oskyldiga offer som dör i eldstormarna, för det är ju inte så att atombomberna var den enda bombningen av Japan. Med hus som är byggda huvudsakligen i trä och papper brinner väldigt bra. Ja. Men det är det jag gillar med den här. Och samma sak med henne. Hon framställs inte som rent offer. Nej. Eller ond. Utan det är bara, han skildrar ett skeende och han gör det väldigt bra på ett moget sätt. Precis, och han kan också skilja på, utan att det förtar något av det hon har varit med om. Nej, precis. Så känner han sig inte tvungen att efter det framställa henne som en sympatisk person. Eller, rättfärdig. Eller rättfärdig person, nej precis. Och det gör han väldigt bra. Och det kan man säga att när Garth Ennis skriver sina bästa krigsserier, då lyckas han göra det som Kurtzman gör. Använda
krigsmiljön som en arena för en etisk diskussion. Ja. Han är mycket mer explicit när det gäller politiken än vad Kurtzman är. Mm. Men det tar aldrig över så att han blir ideologisk när han skriver, utan han håller samma, på samma sätt så håller han ett etiskt perspektiv och en etisk diskussion. Ja. Det gör han väldigt bra. Jag vet, om vi inte har något mer att säga om just Dear Billy, så ska vi bara rekommendera den också. Den finns, hans Battlefields historier finns samlade i tjockare volymer som är lite billigare per sida och mer prisvärda. Tre sådana, tror jag. Yes. Här är bland annat också en historia om en stridsvagnsbesättning och deras trials and tribulations under kriget. Och, den kan jag säga att det är också en sak som imponerar på mig, därför att här hade det varit enkelt att när de råkar ut för skit kunde man ha vinklat historien att ja, det är typiskt. Mm. Bossarna där uppe skickar upp oss. De skiter i oss, de har ingen koll. De vill bara ha ära och glory och sina fina viner som de avnjuter på spanska eller på franska paläs medan som. Men det är ingenting sånt. Utan det, vi har en uppgift, vi behöver lösa den. Det är inte särskilt roligt. Bitvis är det rena skiten, men det måste göras. Och hur ska vi bäst göra det? Vilket jag ser som en betydligt mognare inställning till historien man berättar än att bara säga ja, ah, där har vi en syndabock, allt är deras fel. För är man väl i krig, ja, jo. Det finns väldigt få bra lösningar i sådana situationer. Och där gör han ju också en sak som är så, tycker jag, så himla bra och som görs så sällan. Det är att om man vägrar skriva om onda bossar bara, så lyckas man ju också teckna mycket fylligare porträtt av de här underhuggarna, de som sitter i stridsvagnen. Ja. Och det är väldigt bra personer de här som sitter där. De är roliga att läsa om. Jag vet inte hur etiskt bra, men de är roliga att läsa om. De är Han är ju väldigt bra på dialog. Ja. Det har, ja. Jag tröttnade ju på Ennis i hans Vertigo-historia därför att jag tyckte att det blev väldigt mycket cynism och väldigt lite annat. Jag följer med i världshändelsen. Jag behöver inte mer cynism i mitt liv. Nej, det räcker. Så jag held off. Jag väntade med att köpa de här, delvis på grund av priset också. Mm. Men sen när jag väl läste dem så insåg jag, men vad 17? Här har han ju liksom kvar det som gör honom, de bra elementen i hans Vertigo-serie. Men han har lagt till en mognad och en realism som funkar väldigt, väldigt bra. Så jag är med på att rekommendera den här, helt klart. Mm. Kan också visa de här som finns. Han har givit ut en serieberättelse som heter War Stories. Mm. Eller egentligen är det faktiskt två serieberättelser som heter War Stories. Det här är en återutgivning av gamla böcker som han gav ut på Vertigo. Nu ges de ut på Avatar, som också ger ut hans nya War Stories. Och de fortsätter i samma stil som Battlefields. Ganska allvarliga berättelser där krigssituationen används för att belysa någon problematisk situation eller ett ställningstagande eller något liknande. Och det gör han väldigt bra. Mm. Du pratade om Tankis där på slutet, om Kina Tank. Då, där han är ju väldigt bra på att skriva dialog, som sa, och han tycker mycket om att skriva dialekter. Mm. Och det får han göra även i Adventures of the Rifle Brigade, som är, när Vertigo marknadsförde dem så gjorde de det med slogan High Adventure, Low Comedy. och det är väldigt sant. Truth in advertising. Ja, exakt, det är väldigt sant. Jag är fruktansvärt förtjust i de här berättelserna. Inte för att de är djupsinniga eller något liknande, utan snarare motsatsen. Att de är så skamlöst fjantiga. I del två här till exempel så är de på jakt efter Hitlers förlorade testikel. Mm-hmm. Det är premissen för den storyn. Så bara så att ni är klara och vilken nivå det här är på. Det är på den nivån. Hitler's only got one ball. Ja. En klassisk ditty från tiden i fråga. Precis.
Tydligt modellerad på, eller figurerna är tydligt modellerade på typiska så här krigsarketyper. Vi har lite Sergeant Rock-figurer där inne. Vi har engelska gentlemen, onda tyskar. Sexhungriga kvinnliga nazister, såklart. Mm. Ett svin från Gestapo, ja. Och som kommer i konflikt med en Wehrmacht. Wehrmacht officer. Ja. Så här jobbar han med stereotyper ganska mycket och har mest skoj. Men det är en andra världskrigsberättelse, som med tanke på graden av seriositet så är den ju oväntat korrekt samtidigt. Jag får säga att den här sparade jag att läsa till sist, eftersom jag räknade med att jag inte skulle gilla den. Mm. Kan nämna att Brian Boland tydligen har gjort omslagen till serietidningarna. Ja. Inte det som jag visade nyss, men Carlos Esquerra som tecknat Judge Dredd och liknande har tecknat inlagan. Ja, precis. Men jag ska inte säga att jag gillar den lika mycket som du. Men den vidmakthåller det här småcyniska, men den går inte ner sig i cynicism. Nej. Utan det är bara lite patina ovanpå. Annars så är det en sån här, ja, som du säger, high adventure, low comedy. En parodi på den här sortens, skulle jag säga, krigsserier också från IPC. Absolut. Jag tyckte mig känna igen väldigt mycket av de här arketyperna från brittiska, engelska krigsserier. Absolut, det är ju det han är uppvuxen på. Yes. Och både tycker om och inte tycker om, skulle jag tro. Ja. Ser bristerna hos. Ja, så kan vi väl säga. Ja. Ja. Jag tyckte den var helt okej. Det var ingenting som jag skulle skaffa, för jag kommer nog inte att läsa om den. Nej. På samma sätt som War Stories och Battlefields. Mm, mm, mm. Men den funkar helt klart. Ja. Den är lite för vulgär för min smak. Men ändå, ja, jag är helt okej med det. Men här serien kan man faktiskt tillägga att det är sant, va? Att man har inte roligare än vad man gör sig. För om man vägrar att svepas med av den, då har man inte roligt. Mm. Liksom. Håller man emot, då är den inte skoj. Mm. Men väljer man att följa med, då är den ganska rolig faktiskt. Mm. Inte särskilt mogen, men ändå. Låt oss gå vidare till något mycket mognare. Ja, faktum är att utifrån Rifle Brigade och deras stereotyper / arketyper så är steget inte så långt som man skulle kunna tro till Trenches av Scott Mills. Som med en ganska enkel och skissartad teckningsstil följer några unga män som går med i kriget och som blir osams för att de är så olika typer, och som sedan vinner en viss respekt för varandra under ledning av sitt befäl, som liksom ser problemen och liksom tar tag i det och får dem att fokusera på fienden, och de svetsas samman av sina upplevelser i skyttegravarna. Och jag gillar den. Jag gillar den skarpt. Det är klisché på klisché som man har sett i mängder av bättre krigsfilmer, även i sämre krigsfilmer. Men det är gjort med charm och det är gjort med känsla. Så ja, jag följer med on the ride. Det är roligt att läsa. Och det är samtidigt en viss insikt i hur kamratskapen faktiskt fungerar. Eller utifrån vad jag har läst så tror jag att det är ganska realistiskt på så vis. Ja. Om ändå genom ett cartoony temperament. Mm. Ja, han gör ju liknande saker som Garth Ennis gör i sina serier. Just använder krigssituationen för att belysa någon slags problematik. Och här är ju vänskapen mellan de här tre som du pratar om. Och hur hierarkierna slätas ut av vad de är med om tillsammans. Mm. Och den tid det tar att uppleva de här sakerna. Mm.
Och det är ju det tycker jag är intressant. Jag tyckte också mycket om boken. Jag tyckte den går jättefort att läsa. Ja. 20 minuter kanske. Mm. Jag vet inte. Mm. Det är en väldigt luftig stil han har och det är absolut. Inte mycket repliker. Och det hjälper ju också att man känner igen situationerna egentligen. Ja, sitter man bekvämt då läser man den här lugnt i ensittning. Mm. Den är välskriven. Dialogerna är knapphändiga skulle jag säga, men de är bra. Han har lyckats få med det som krävs för att de ska funka. Mm. Och det är lite samma sak med bilderna. Jag är mer kluven till bilderna. Ibland så tycker jag de funkar jättebra där det är kaotiska och sådär. Men ibland så är de faktiskt inte alldeles enkla att följa. De är så snabba att de ibland blir lite otydliga. Ja, precis va. Inga problem. Det funkar för mig. Det är inte så. Men om jag skulle ha någon kritik. Mm. Så skulle den ligga mot just teknisk stilen och i det avseendet. Jag är med på det. Jag föredrar, som jag har tjatat om tidigare, elegantare, snitsigare, mer detaljerade teckningar. Men som du säger, det funkar. Och oftast så funkar det att läsa av teckningarna. När det inte funkar så funkar det ändå på grund av A, bra dialog, B, kända situationer i grund och botten. Ja, precis. Så vi kör väl en rekommendation på Scott Mills Trenches också. Ja, tycker jag. Ja. Tycker jag, absolut. Bra. Då är frågan hur mycket tid vi har gjort av med på dem. Vi har pratat i 36 minuter. Då tycker jag vi kör igenom Haunted Tank från Vertigo också. Är det okej med det? Kan vi göra. Ja, det är din. Så den har jag rekommenderat. Ska jag prata lite om den? Du kan få prata om den så håller jag upp några omslag under tiden. Du kan visa några omslag. Haunted Tank är alltså en klassisk krigsserie från 60-talet egentligen va? Slutet av 50-talet till och med kanske. Kan vara, jag minns inte säkert. Ja, där någonstans. Och premissen är att det är ett spöke från amerikanska inbördeskriget som hemsöker en tank helt enkelt. Mm. En stridsvagn i andra världskriget. För att spöket har en blodsförbindelse till en av dem som sitter i tanken. Mm. Eller hur? Ja, och det är inte den första stridsvagnen han spökar nej, för. Nej, utan han, det har skett genom historien. Exakt. Så han har hängt med sina släktingar helt enkelt. Mm. Och i den klassiska gamla serien där ger han dem goda råd om hur de ska vinna slag. Mm. Och säger meningsfulla saker om mod och patriotism och liknande saker. Yes. I den här serien som är en version från Vertigo från 2009. Mm. Så är det lite annorlunda. Premissen är densamma att han spökar för sina efterlevanden. Eller vad man säger, hans släktingar. Mm. Men det visar sig att den här sydstatsgeneralen som ägde slavar och så vidare kommer att spöka för en tank som körs av hans svarte ättling. Ja, precis. Och serien som är 5 nummer blir ganska lång och ibland rätt lyckad tycker jag diskussion om rasism och den sortens problem snarare än krigsproblematiken. Mm. Och det är lite roligt. Sen så kan jag tycka att det finns andra brister med den här men det är väl det som den gör bra och som är roligt. Vad tyckte du? Du läste den här för första gången. Du hade inte läst den här förut. Jag hade inte läst den men tidigare. Men du var bekant med Haunted Tank sen tidigare. Yes, det är ju en skillnad i den här jämfört med den gamla. Att han tar aktiv del i striderna på ett annat sätt. Ja, han hoppar in och skjuter med kulsprutan. Han hoppar in och angriper motståndarna med sitt svärd och hugger ihjäl dem. Mm. Trampar dem i huvudet med hästhovar och sådana saker. Hugger av kanoner med svärdet till och med. Mm. Och
det känns lite off, uppriktigt sagt. Mm. Att spöket griper in så där handgripligt och superkraftigt. Kan bli god, lite fysiskt, lite godtyckligt också. Så där. När är han osynlig? Och ja. När han, ja. Mm. Sen är väl jag inte så road egentligen av den här. I första numret reagerade jag på att det var väldigt mycket svärande i den också. Det känns som... Jag är ju hemvärnet. Vi svär också, men inte på den nivån. Det känns som att man etablerat att det här är hårda killar i en hård situation. Och det visar vi genom att de svär så förbannat. Mm. Och sen... Och det var en period när Vertigo svor så himla mycket också. Alltså det är ju under den perioden, va? Okay. Man visste att det var Vertigo och var fuck i den. Garth Ennis är medskyldig. Han är medskyldig, absolut. Absolut. Men det är en nitpick. Det är lite grann som i Crécy, att det stör mig lite grann. Men framförallt så tycker jag att den här diskussionen om rasism inte blir... den griper aldrig tag i mig riktigt. Den gjorde det för mig faktiskt. Det är nummer två här. Mm. Av den här serietidningen. För först så tyckte jag att den var ganska ytlig och lite korkad. Mm. Men i nummer två så drivs den lite till sin spets och de diskuterar rasism och hur man ska se på människor. Mm. Emellan sig och med spöket, va? Mm. Men samtidigt så häver de ur sig de mest rasistiska termer de kan för fienden som de slåss emot. Yes. Och vissa som är ju helt enkelt överförda termer från vad de använder för svarta i USA till exempel. Ja. Eller, ja, eller för asiater under Östasienkrigen. Och det går ju igen inom crewen också. Ja. Det finns en med franskt namn. Precis. Det finns en med koreanska rötter. Ja. Och så är det en svart gruppchef. Ja, exakt. Så där i det avsnittet tyckte jag den funkar. Sen så tappar de mig igen från de... Jag lyckas inte föra det vidare på något vettigt sätt, tycker jag. Men där tyckte jag de skötte det snyggt. Mm. Jag tycker att det är ett problem som kommer av berättarsättet här. Det är, om vi ska titta i nästa avsnitt på Joe Kuberts och de andras gamla 50- och 60-talskrigsserier. Där redaktörerna var väldigt inne på att tydligt berättande. Kubert blev grillad i det av först Sheldon Mayer- Och senare av Julie Schwartz också. Mm, att tydligt, det här ska följa av det och sen följer det. Och det måste läsaren kunna se på. Men här har ett mer modernt berättarsätt, eller slarvigt om man så vill. Mm. Ett mer uppchoppat. Ja. Slices som kan användas för att visa att okej, livet är inte en jämn progression. Men det kräver... Det ställer stora krav på innehållet. Och på berättaren, ja precis. Ja. Och jag tycker inte att han riktigt lyckas med det, utan det blir uppchoppat och, och det flyter inte riktigt som det ska. Ja, och då, precis. När berättelsen hackar, då funkar inte det här som man vill föra fram på samma sätt. Nej. Det jag tyckte han gjorde snyggt där i kapitel 2, som jag tyckte var intressant, det var att han lät det här hända utan att kommentera det. Mm. Man skulle kunna missa det, faktiskt. Ja. Men sen så driver han inte vidare riktigt med den sortens berättarstrategi som han tydligen då kan, men som han tappar bort någonstans. Mm. Det blir för mycket konflikten mellan den svarte ättlingen och Jeb Stuart. Ja. Och den kommer liksom inte längre. Nej. Och det är den minst intressanta konflikten egentligen. Det bränner till lite i sista numret när det visas hur det kommer sig. Ja. Att han, men det är för sent då. Ja. Hade den kommit tidigare, den scenen som ni kanske kan gissa består av en våldtäkt, så hade det kunnat färga historien på ett annat sätt. Mm. Men nu blir det mest att den här svarte stridsvagnschefen, han är bara jävligt argsint. Mm. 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 Och alltså, det upplägget är ju också, där tycker jag är intressant, för man skulle kunna prata om den här sydstatsgeneralen, att ta den vinkeln, att när svarte man fortfarande är slav i något avseende för en krigsmakt. Men de går liksom inte åt det hållet heller. De tappar bort en massa intressanta infallsvinklar på historien som de
Ja, nästan håller i men tappar innan de lyckas driva dem. Är du beredd att rekommendera den ändå trots de svagheter du ser i den? Med reservation, ja. Med reservation, för det är inte att den är dålig. Mm. Det är mer att den lovar lite mer än vad den skulle hålla. Mm. Men då kan man ju faktiskt säga att så besviken ska man inte bli om man har läst de gamla Haunted Tank. Jag håller delvis med och delvis inte med. Delvis inte, nej precis. Vi återkommer till det. Vi återkommer till det, men jag ska säga eftersom vi har den uppe här nu att de gamla Haunted Tank handlar ofta om att liksom övervinna adversity. Visst. Att segra mot dåliga odds och att liksom finna kraften i en sån. Och så får man lite tips av Jeb Stuart, och ingen nämner där att han var med och starta Ku Klux Klan, vilket jag tror att han gjorde. Ja. Bortsett från att han var en riktig skitstövel, äregirig svinpäls. Precis. Men men de har ju bara 4 intriger. Ja. Och de går runt. Mm. Och till slut så ledsnar man på dem. Väldigt fort faktiskt. Ja. Eftersom det inte finns något annat djup i den heller. Det enda anledningen att läsa dem, det är ju att det är tecknat av män som Joe Kubert och Russ Heath. Och det är inte en dålig anledning att läsa någonting i och för sig. Men man skummar texten och njuter av bilderna. Ja, och det, för de här grejerna, han får kläcka ur sig spöket i dem. Det är ju... Det måste jag ha varit kliché redan 1864. Jag är rätt säker på att den riktige Jeb Stuart också pratade klichéer redan. Antagligen, ja, precis. Okej, men vi återkommer till Haunted Tank senare. Och vi är eniga om Garth Ennis, vi är eniga om Trenches. Vi är egentligen eniga om Cressy också, reservation men ändå läsvärd. Jag bangar på Haunted Tank. Det är inte tillräckligt bra tecknat för att kompensera berättelserna. Men jag förstår din ingång på det. Ja, precis. Då så. Då tackar vi för det och ses om ungefär en vecka igen. Hej då!